Atlas är en fantastisk liten sak. Tänk dig så här: du tar en, en sticka, pickar lite i fingret, torkar bort den första droppen blod. Tar den andra droppen blod på en speciell eh, sticka kan vi säga. Och så stoppar du in det i en liten pelare så här och sen på 60 sekunder så får du fram en massa information om dina blodvärde. Viktiga saker som blodplättar men ännu viktigare saker som eh, T-cellsaktivering, vita blodkroppar, eh, ja, massor med sådana här saker. Som framförallt just nu är inriktat på cancerpatienter som får eh, eh, kemo, eh, du, cellgifter. Eh, och Det här är ännu ett steg nu i riktning mot det här med att vi kan mäta och väga och kontrollera vår egen kropp. Jag har ju till exempel en våg ifrån Withings som jag har använt länge. Den nya modellen av den här vågen den mäter någonting som man kallar för Pulse Wave Velocity. Alltså, som man säger hastigheten på gå in och googla det där. Men i alla fall, man hävdar att det där är en av de bästa indikatorerna på, på hjärtproblem. Eh, jag har en sån här blodtrycksmanschett från Withings. Jag har en, en gammal eh, mätare för att mäta pulser och syremättnad i blodet. Det finns naturligtvis idag jättefina eh, blodsockermätare för, för våra diabetiker. Eh, man kan säga överhuvudtaget det här är exploderar. Och det är inga leksaker längre. Det här tornet här nu, Atlas till exempel, den är framtagen tillsammans med FDA, alltså amerikanska Food Drug Administration, eh, som, som håller koll på läkemedelsindustrin. Där de har varit med från början och plockat fram det här. Så det här, är, det här är grejer som är på riktigt. Och kombinerar vi då det med vad vi tidigare har pratat om med, med Kry, och, och distansläkare, min doktor, det här med att vi inte behöver gå fysiskt till läkarmottagningen. Så är det ju någonting spännande som händer här. Och de är inte med på det här tåget än med blodtrycksmanschetter och pulsmätare och Athelas och så. Men en annan sak jag gör, och, och Kattis gör, det är att vi en gång i kvartalet via Verlabs går till en vanlig provtagningsklinik här och så får vi tagit, jag tror det är ett 70-tal olika blodprover som vi sen får in i ett system där vi liksom kan kolla så här, hur ser det ut med testosteronet, hur ser det ut med kolesterolet över tid. Så alltså utan att vi är sjuka så går vi och tar det där provet en gång i kvartalet. Och det har jag ju då kunnat relatera till när jag har pratat med, med Kry till exempel. För att de, de saknar ju den möjligheten att, att live så att så här, kunna skicka in en i provtagningsrummet och ta provet och sånt. Men nu när den här tekniken flyttar hem till oss och, och, och blir vardagsmat så kommer vi ju faktiskt att kunna leverera helt andra, en, en helt annan kvalitet på, på det här digitala läkarbesöket för att vi tar de fysiska proverna själv. Ni är med på det. Men en annan sak som händer det är ju att att det här kan ju kicka in tidigare. Alltså långt tidigare, långt innan vi blir sjuka på riktigt så kan vi ju använda den här tekniken för att hålla koll på oss. Och kanske till och med i ett automatiserat system tillsammans med vår läkare. Så att man sitter ner och har en diskussion utifrån hur läget ser ut nu och läkaren funderar på vilka markörer som kan vara viktiga att leta efter och så vidare. Och om man då går över ett visst värde, det är ju så att till exempel är tänkt att användas. Att om man ser en, en spik i något av de här viktiga blodvärdena så ska ju läkaren direkt notifieras om det då och kunna kontakta dig och säga, du får nu komma in här så att vi kan kika på detta. Skruva på din medicinering. Försöka diagnostisera vad det var som gick fel. Men long story short, det här leder egentligen till en värld där vi potentiellt kan använda sjukvården för att hålla oss friska istället. Alltså den blir en hälsovård. Lika självklart som att jag funderar på min kost och försöker äta ordentligt eller att jag är ute och går mina, <coughs> mina 20 000 steg om dagen så pickar jag fingret två gånger om dagen och häller in det data i det här systemet som sen kan leta efter anomalier och avvikelser och, och ja, ni är ni med. Och det fina här är att många av de här värdena, till exempel så pratar man om att den här Pulse Wave Velocity kan flagga för allvarliga hjärtproblem dagar och till och med veckor innan de tillstöter. Och då är vi ju i ett läge där uppgiften för sjukvården kommer att vara att hålla oss friska istället för att bota oss när vi har blivit sjuka. Och då kanske vi landar i den här, den här idén om att vi bara betalar för sjukvården så länge vi är friska. Den dagen vi blir sjuka så är det de som har misslyckats. Så då det sägs att det finns kinesiska läkare som agerar på det viset att om man blir sjuk så får de inte betalt utan de får bara betalt så länge man är frisk. Ja men ni är med. Och det här väcker naturligtvis också massa med frågor runt sekretess och patientintegritet och vad händer om försäkringsbolaget kan hålla koll på mina siffror och säga att jag är ledsen alltså nu har du gått upp så mycket i vikt så att eh, du får betala en högre premie om du ska fortsätta vara kund hos oss. Ja men ni så, det händer saker här. Det där skulle vi kunna prata en hel vecka om. Vi kommer återkomma till det ämnet också. Jag vill bara avsluta med att säga grattis till eh, Priscilla Chan och Mark Zuckerberg som i, nu nyligen fick sin, sin andra dotter. August kom till världen. Och då tycker jag att ni ska gå in och jämföra det brevet som Mark skrev när de fick sin första dotter Max i 2015 och det han har skrivit nu när han har fått sin andra dotter August. Första brevet var oändligt långt och handlade om hur man skulle rädda världen egentligen. Det här andra brevet till andra dottern det är mer så här ta vara på din barndom. Det händer saker i huvudet på Mark Zuckerberg och Priscilla Chan också. Världen förändras. Anyway, fundera på det här med, med hälsovård och sjukvård och hur långt du är beredd att, att gamla där med din, dina hälsodata.